Tjena allihopa! Kul att så många har hittat hit. Hoppas alla har en bra kväll. Och nu så skulle jag bara vilja säga att idag ska vi kika på Johannes Wilhelmssons innebandyklubba. Vi ska se hur han hookar. Vad gör han med sin knopp? Är han bra på Linda? Ja, vad är det mer för tankar han kan tänkas ha? Vi får se. Nu kör vi igång filmen. En grej som jag kan berätta för er, som jag fick till mig efter min film med Albin Sjögren. Som, om den här grepplinan nu är svår att få av idag, då ska vi testa det. Och det är nämligen att man kör lite värmepistol på grepplindan. Då ska limmet lossna lättare och grepplindan hålla bättre. Så det kan ni veta om ni har strul med en salmingrepplinda där hemma. Men du sa att normalt sett så du gör dina klubbor själv. Ja. Jag gör i princip allting själv. Jag litar inte på att någon annan gör det, så att, det är väl egentligen den anledningen. Men du brukar inte vara här, du brukar vara på jobbet och göra dem. Ja, i och med att jag jobbar ute i byggprojekt så finns det där mycket bättre grejer. Och ja, arbetstid så får man ju betalt för det också. Brukar aldrig vara några problem, utan det är bara bra av det. Så att, men det är viktigt att man får med allting så att det inte blir klumpigt och ja, så här. Då drar jag bara allting. Aha, nu, okej, nu lossnar det ändå lite där. Ja. Men då fortsätter jag lite enkelt så här. Sen blir jag lite strulig här, men det brukar gå hyfsat bra. Ja. Sådär. Det här kan man ha någon annan till att göra. Om man har den liksom. Det här är skitstrulig. Nu ska vi testa värmepistolen. Ja. Nej, det här är inte alls min grej egentligen, men jag får väl ta åt sig av tipsen. Ja. Det var inte helt fel. Det var inte helt fel, där har vi det. Det är så man ska göra när grepplinorna strular. Lite värmepistol. Måste man köpa en värmepistol också? Sen har jag en speciell grej med knoppen. Det är att när man har kapat den så ska den tillbaka på plats. Och då kör jag spik. Va? Har alltid gjort det. Så att på min plats är det ju ett gäng spik här på jobbet. Stoppa pressen, han kör alltså spik i sin klubba. Det här har jag aldrig sett förut. Nu ska jag... Okay. Inga skador nu här. Okej, okay, vi byter. När man vill få av de här små häftstiften. Det är samma där. Man värmer lite. De mjukna plasten! Det är som du säger, man ska ha en skruvmejsel. Vi har ju dåligt med skruvmejseln här. Jag gör detta ändå, för jag är livrädd att du ska skada dig. Du måste vara proffs på detta. Jag är otroligt mycket proffs. Ja. Du, hur många klubbor har du i bägen med dig till match? Det skiljer lite åt. Det är inget jag tänker på, utan jag har min första klubba. Den är alltid med. Ja. Sen kan det ligga, ja, vissa dagar är det en, ibland är det fyra. Ibland har jag ingen som är redo, så att jag får väl skärpa mig på den biten helt enkelt. Lite Instagram-frågor med Johannes Wilhelmsson. Varför just salming? Jag har väl testat salming lite av andra killar som har spelat det sen tidigare. Och det har jag tyckt det var skönt. Det är egentligen inte mer än det. Sen kom jag i bra kontakt med salming och... då hittar vi en bra lösning, så då blir det så. Alltså detta här gör jag, brukar jag inte göra, utan det görs på jobb och det blir jäkligt mycket snabbare och det enklare kapar. Sen när jag gör det vanligtvis så är det betydligt mer noggrant med att det ska vara exakt 2 cm. Hur petnoga är du? Ja, men det håller ju alla på med mig om. Det ska vara 2 cm. Annars ska jag tänka på det hela tiden. Sista frågan är det från en kille som heter Pontus Karlsson Martell på Instagram. Han skriver, hur ofta gymmar du? Det var min skäl att han skulle ställa en. Det blir väl en del. Under säsong så försöker jag hålla lite mindre. Då blir det kanske... 2, 3, 4 gånger. Det känns som att det finns någon intern grej här. Är det så att du gymmar väldigt mycket? Eller gymmar du aldrig? Nej, det är nog han menar att jag gymmar mycket. Han gymmar själv aldrig.
Och det ser man på honom också. Så okay. Det är väl en fråga av lite avundsjuka. Men det blir rätt mycket gym när vi inte har mycket innebandy. När jag spelade för ett tag, länge sedan då, okej, det var skitlänge sedan, men då tyckte jag att det var så struligt. Om jag hade en klubba, den var inspelad, och så gick den av, säger vi, eller jag skulle byta blad, bladet var slitet. Då tyckte jag att klubban blev tyngre, för att det liksom inte var slitet här ned till på mitt nya blad. Kan du känna det, eller är jag överdriven nu? Jag hör ju vad du säger. Jag vet inte riktigt heller. Jag är inte helt bestämd hur jag vill ha, hur nytt blad jag vill ha egentligen. Kanske inte helt fabriksnytt, men det ska inte heller vara särskilt slitet. Så att det är en, två träningar kanske. Vi har denna här på med detta också. Ja, det här är ju superviktigt. Hur kom det sig att du började använda spik i din klubba? Det var väl egentligen när jag bytte till Salming. Jag tror XL hade 98, så då bytte jag aldrig knopp eller hållit på med den. Men sen var jag tvungen till det. Och de första gångerna tyckte jag att knoppen alltid lossnade. Slog aldrig fel, så att då var jag tvungen att hitta på något nytt. Och då blev lösningen spik. Och sen dess har det gått bra. Okej, Johan letar efter hammare här nu. Ni hör rätt. Han letar efter hammare. För du... Alltså jag måste bara få se detta framför mig innan du gör det. Du kommer lägga klubban på ett bord. Och sen kommer du bara hamra. Ja, jag börjar med kapa spiken också lite, så att... Det är invecklat. Det tycker också många är roligt och stör sig på antagligen. Tyvärr hittade vi inte den lilla spikkapen, så vi kliver vidare och kör med vanlig längd på spikarna. Det funkar tydligt. Har jag alltid dem på samma plats också, så att det är viktigt för huvudet. Sen normalt sett har jag väl en 5-6 sådana i, så är man rätt trygg på att det sitter bra. Men, och normalt sett så kapar du dem lite grann på jobbet? Lite grann, för att annars blir det så här att de sticker ut precis här. Ja. Jag kapar dem väl, ja, 10 mm kanske. Så sticker de inte ut, så att det är min rutin. Så 5-6 stycken i. 5-6 stycken i? Så är man helt säker. Det måste ju ändå bli lite vikt du lägger på klubban där uppe också då. Omedveten vikt liksom. Ja, möjligt. Men det är helt okej, för jag tycker det ska vara lite vikt i klubborna. Jag har många som tycker om väldigt lätta klubbor, men då får jag problem. Jag tycker det är ingen känsla i klubborna. Historiskt, vad har du spelat med tidigare? Ja, XL vet jag att ni kör. Jag tror att när jag började spela Division 5 så spelade jag Fatpipe. Wiz med vitt blad. Och den klubban som var inne då. Sen gick vi över till XL i Höllviken, och det var väl egentligen att man tyckte det var coolt att Enström och Galant och de spelade med det, så att, men sen dess har vi hunnit ändra till Salming nu, och det var väl egentligen jag som ville det från början. Sen har det blivit så att laget också har. Men hur länge har du hållit på med innebandy? Jag tror började lira när jag var 16-17 kanske, i Näset. Division 5 med herrarna där och juniorerna. Så det var det allvar. Sen har jag alltid att jag börjar felvänt upp och ner. Felvänt upp och ner. Det är ju dröm ju. Ja, men den sitter bättre. Det är ju bättre grepp här. Så att det är där man har sin viktiga hand. Ja. Sen är jag egentligen bara börja från sidan. Sen lindar jag väldigt, väldigt hårt. Det är det viktigaste. Hårt och minimalt med mellanrum. Gör ingenting om det svarta kommer emellan liksom, så att man har ser igenom klubban. Hellre det än att det blir tjockt. Så jag drar åt väldigt hårt. Precis, försöker hålla utsidan överallt. Så blir den väldigt hård linnan. Liksom. Inte så mjuk och tjock. Du är ju rightare. Är du högerhänt eller vänsterhänt? Höger. Okej, du är högerhänt. Ja. För jag är också högerhänd, jag är leftare. När jag spelar innebandy så liksom styr jag klubban med högerhanden, den som jag håller upp till då. Ja. Hur gör du? Vilken hand är liksom din styrande hand? För mig har det alltid legat naturligt att ha vänsterhanden som styrande. Och det har jag alltid haft i hockey och kört på det, trots att jag är högerhänd. Så att, jag tycker det ser väldigt konstigt ut när man styr med höger och rightar. Ja, det gör det ju. Det ser ju extremt konstigt ut. Sen fortsätter jag bara köra på hårt och så långt ut som möjligt, eller så brett som möjligt, så man inte gör den tjock. Ja, men den, okej.
den är ändå hyfsat vågig, eller liksom, det blir en liten liten grop nästan mellan. Liksom, Men folk verkar gilla det, för att det är folk som folk vill att jag ska linda deras skruvar, men det är inte alls roligt, så att jag försöker styra om. Du menar killar i laget? Ja, framförallt Pontus, för han kan ingenting själv, så att han får man hjälpa till ibland och ja, var snäll helt enkelt. Nej, men egentligen hade man ju gärna sluppit hålla på så här med klubborna, men nu när man har det som rutin så är det ju, det är ett måste. Tyvärr. Det är väldigt jobbigt, men... Men du byter inför matcher, du byter aldrig liksom mer än så? Nej, jag håller alltid att det är alltid en helt ny linda inför varje match. Men sen kan det vara att jag har knäckt en klubba på träning, så att lindar jag om torsdag och så match fredag, så lindar jag ändå om på fredag. Det är väl mest för att inte behöva tänka på det under matchen. Jag tänker så här att vi kan inte, jag fick ju med mig en K-grip grå här. Jag smugglade ju in den nu i Höllvikens omklädningsrum. Jag lägger den. Lägger den hos Pontus. Jag lägger den hos Pontus Karlsson Martell, för att han gör mycket mål. Jag gillar ju folk som gör mycket mål. Jag tycker det är coolt. Så lite assist som möjligt, då får man en K-grip. Han kommer inte ens märka skillnaden, så att jag kanske ska ta tillbaka den då. Nej. Jag avslutar alltid på samma sätt. Dra av hela denna långa. Använder bara denna svarta. Men, och du kör också hela grepplindan liksom? Ja, ganska hårt, lång då? Så hårt som möjligt, och då blir den lite längre också. Så den brukar alltid hamna på samma ställe. Men du är nöjd med Salming-knopparna generellt liksom? Det gör ingenting? Ingen extra tejp under knoppen? Nej, ingenting, utan det är bara att man ska försöka få fast den. Och det är det jag gör med spikarna då. Så att säga någonting. Mm. Man säger liksom att den är hårt spänd. Ja, extremt, det gör man verkligen. Väldigt hårt, så att det ska vara så hårt som möjligt. Då blir den skönast. Hörrni, jag fick en överhettad första kamera, så vi kliver på kamera nummer två. Och under tiden kameran överhettade sig själv, så tyckte jag att du sa något väldigt intressant om varför du byter bladet. Först och främst är det för att färgen stör mig. Då säger jag att det är någonting som är fel. Innan hade jag alltid silver, så då vill jag också ha det framöver. Men sen är det någonting jag tänker på, är att jag beställer många, många blad åt gången för att få det i samma liksom batch. Att det är samma produktionstyp. För ibland tycker jag det kan skilja mellan hårdheten. Från gång till gång, och det samma när de lägger på den färgen, så kan det bli annan värme på bladet säkert också. Mm. Så det kan absolut påverka, det tror jag med. Mm. Ja, däremot så tror jag ju att det kanske är en innebandyspelare på 5000 som känner skillnad, men... Jag vet inte om jag känner skillnad själv, men det sitter i huvudet, så att jag försöker förstöra så lite som möjligt för mina egna tankar liksom, så att hålla det enkelt. Smart. Ska vi oss på att ändra detta då? Ja, jag tror jag gör ett försök. detta tycker jag är tråkigt. Det är roligt att hålla på med lindorna. Eller hur? Detta får gärna någon annan göra. Det är inget jag har krav på att jag själv byter blad. Det är rätt dåligt också själv. Så någonting. Sen brukar jag värma av det lite lätt om jag inte får av det. Har du testat de här andra plasterna, typ Touch Plus och... Salming-killarna försöker alltid få en att testa nya saker inför säsongerna. Men jag är inte så mycket för förändringar. Så länge det funkar så försöker jag hålla mig till mina egna grejer. Så att jag mer eller mindre inte gett så mycket försök på det andra. Sen försöker jag få ner bladet så långt som möjligt, helst att det inte blir något mellanrum mellan detta strecket och bladet. Det brukar jag gå och störa mig på en del. Det brukar du gå och störa dig på en del? Ja, faktiskt. För det känns som att det inte sitter hela vägen ner. Och går det dåligt, så är det lätt att man tänker på det. Ja. Så då kan man enkelt byta klubba om det sker. Så någonting. Sen rycka av detta. Du, nu är det ju det viktigaste. Det är ju det flest ungdomar och även vuxna innebandyspelare funderar kring. Det är ju hooken. Min hook har väl bara blivit mindre och mindre för varje säsong, känns som. Är det sant? Ja, för när vi kom till... Eller när jag kom till Höllviken och spelade Division 2, så tror jag hade enormt mycket vinkel och skålning. Sen har det blivit... ju bättre man har blivit, och desto bättre division och desto mindre hook. Så nu är det inte så mycket kvar längre, tyvärr.
Det är men vad gör du? För den är ju rätt, alltså Q1-an tycker jag generellt är rätt tidigt knäckt liksom. Mm. Ja, men jag gillar att den är skålad rätt tidigt, som du själv säger. Det är väl egentligen viktigt. Sen får det inte bli för mycket. Så jag försöker dra tillbaka. Jag håller alltid på att dra tillbaka för att jämna ut det här. Och sen viker över i slutet. Så man får... Men värmer du bladet innan du... Eller rättar det du gör? Nej, jag håller på lite varm. Egentligen vill jag inte värma. För då blir bladet lite mjukare. Men det har alltid varit så. Så att jag måste fortsätta. Okej, men gör din grej. Ja, min tanke egentligen när jag håller på med bladen, det är egentligen att få det så likt mitt förra blad som möjligt. För att försöka alltid ha kvar det bladet och efterlikna det. Ska jag ta fram din matchklubba? Ja. Sen börjar jag lite i klacken försöka, jag vet egentligen inte vad jag gör, men vika över den lite. Och sen, ju mer man kommer in i mitten, försöka vika tillbaka den. Och sen i slutet, vika över den igen. Så för att... lite överut kanske så. Sen brukar den gå tillbaka när jag kylar av den. Hur gör du när du kylar? Första gången jag kylar är alltid i vatten. Därefter så kylar jag alltid i frys. Inför varje match alltid. Stoppar du in eller klubbar i frysen? Jag försöker stoppa in bladet och sen så lite som möjligt av skaftet. Och det kan vi alltid göra här hemma. Men är vi på bortamatch så kör jag i vatten. Har ni en frys här? Nej, jag är till vänster om cykeln. Du får visa. Så att här har jag mitt egna, det är min frys liksom. Så står cykeln perfekt för att man öppnar upp. Ställer in den så. Knackar till cykeln. Så står den bra där. Kan man ha den där i 5-10 minuter kanske. Så blir det hårt inför match. Men gör du så i typ periodpauser och sånt också? Ja, om det går dåligt. Så kan det lätt vara att man smyger in den där. Mm. Så det är min setup då. Ja, det är magiskt ju. Mm. Absolut sista jag gör på bladet brukar vara att jag hittar någon skruvmejsel eller något liknande och alltså nästan lite sorghok, men ändå inte. Det är egentligen för att jag hade det innan när jag spelade och var yngre. Så försöker jag ha kvar den med så att jag får själva lucken av en tipp här. Och så känner jag att jag kan ha den lättare i bladet när jag fångar in den. Men jag använder inte, jag använder ju aldrig det. Det är alldeles för dåligt. Så. Du är liksom en sorrokille? Nej, jag tycker det är inte min grej. Men då blir det mental pryl? Ja, lite att det ser bra ut liksom för min del. Och så kommer den över så ser det ut som att det är mindre hok också. Jag tycker bara jag får äckligare hok för varje år. Så du får ett äckligare hok? Du, vet vad jag tycker att din hok... Sa du att du är gammal hockeyspelare? Mm. För det är lite hockeyhok för mig. Mm. Nästan. Ja. Ja, men det kan ganska stämma. Lite rundad bara och så. Ja. Jag förstår precis vad du menar med toppen. Jag är likadan själv att jag vill gärna liksom ha en liten skål även om man aldrig någonsin sorrar liksom. Sen kan det hända lite då och då under match och träning att man trycker in en boll här ungefär här där jag tror att jag skjuter. Mm. Det är väl också en grej att bara göra. Alltid inför första teckningen också så att, då blir det att man skålar in den lite att den ligger bättre i bladet. Du, vet du vad, Johannes? Jag har ju en liten present till dig. Alltså, ja. Här ska ni se. En sån här multibandana, naturligtvis. Så du kan... vet du vad det är för något, en multibandana? Faktiskt inte. Det är en sån här, du vet, när de åker skid. Det tar de en liten halsduk, liksom. Eller man kan ta av någon som pannband eller någonting. Mm. Du får två. Perfekt. För jag tänkte att du kan ha en och så kan du ge Pontus en också. Mm. Så att han fryser på uppvärmningarna i vinter. Ja, han blir väl avundsjuk om bara jag har grejerna. Så att, eller hur? Han brukar få lite grejer med, så att, perfekt. Du, och sen så vill jag tacka så mycket. Och tack till alla er som har tittat där hemma. Ni är grymma och vi ses i nästa film. Ha det gott!